Okej, okay, eh, uppgift 11.07 Det är eh, division av negativa tal. Det är samma princip där också. Om man ser två olika eh, tal, olika tecken, ett positivt och ett negativt tal, så hela tiden resultatet blir negativt. I det här fallet, negativ eh, 15 men den 3 är som sagt, om det finns inget tecken, det är hela tiden positivt. Så har vi ett negativ, 15, och ett positivt tal, det är 3. Så har vi negativt som, resul som resultat, då, och det är 5. Och sen ser ni här att vi har två negativa. Negativ 45 i b, nu då är jag i b. Eh, och negativ 5 då, 45 dividerat med 5 är det 9 och det är positiv. Så låter vi bara så. Och sen vi har ett positivt, alltså nega, 36 är ett positivt tal. Och vi har ett negativt tal, det är 6. Det blir olika tal då, olika tecken, det blir negativt. Och det är 6. 36 där ett på 6 är 6. Och sen ser ni här, nu vi har två negativa tal igen så har vi 32 dividerat med 8, är det, är det 4. Och vi har två negativa tal, Negativ 32 och negativ 8. Och det här blir positivt.